tysta. Kan ni följa med in här? Jag kan visa er någonting. Det här är Fredrik Oskar Engströms gamla verktygslåda för vampyrjakt. Här finns allting man behöver för att jaga och oskadliggöra vampyrer. Det finns till och med pålar i rosenträ här som det gillar inte vampyrer. Autoinjektor för Vigva. Det viktigaste när man jagar vampyrer är att man är extra försiktig vid solnedgången. Och nu börjar det närma sig. Jag måste bara gå och vässa pålarna. Ni kan vänta här.